Så där ja, då är det dags. Fiskgratäng ska jag göra idag. Jag ska också visa er hur man filerar en plattfisk. Och gillar ni nu det som jag gör, så glöm inte att prenumerera. Så kommer vi att göra mycket mat ihop, som jag brukar säga. Då gör jag så här att jag börjar med att filera fisken, en plattfisk. I det här fallet är det en slätvar. De andra har jag redan gjort färdigt. Så att de ligger här. Och de benen som jag har fått av den ligger där i grytan. Jag har alltså börjat koka en fiskbuljong. Och när jag kokar en fiskbuljong så sätter jag på benen i vatten. Kokar upp sakta. Skummar. Häller i grönsaker. Lök, selleri i det här. Ingen morot för jag vill inte ha den söt. Och lite lagerblad. Lite peppar. Här då när man filerar. Här sitter mittbenet här. Så att, då börjar jag så här. Och klick. Och sen en vass kniv. Så man går emellan så här. Och då får man sådana här jättefina filéer, va. När jag hade Sjömagasinet. Då köpte vi väldigt mycket sån här fisk. Färdigfilead. Jag hade besök av en mycket berömd fransk kock, trestjärnig, som jag var hälsa på innan han skulle komma till mig på det här gästspelet. Och stod de där nere och hamrade i en stackars fisk. Och då sa jag så här att i Sverige så, hemma hos oss, så får vi ofta fisken färdigfilead. Och det tyckte man ju inte var speciellt proffsigt då, att man fick färdigfilead fisk till restaurang. Utan man skulle naturligtvis göra allting själv. Problemet var bara att man var inte så duktig på det där. Det var Christer Svantesson och jag som var där. Och man tyckte liksom att det är mycket finare när man filerar själv. Då tänkte jag så här, när den här personen nu kommer till mig, det första jag ska göra, det är ta ner honom till mina fiskhandlare i Göteborg. Så ska han få se hur de gör när de filerar fisk. Och ser ni här, det finns inte mycket kvar, va? Lägger vi den här också, så får den släppa sin fina smak i min fiskbuljong här. Så. Sen ska vi då skära av benet, eller nu ska vi skära av skinnet. Och det använder jag inte i fiskbuljongen. Det här är ju filir när man lagar sån här fin. Det här är mot de här fenorna är goda. Så. Då lägger vi dem där. Och på den andra fisken. Jo, i alla fall. När jag kommer ner där då. Då står de här killarna och filerar fisk där. Och de är otroliga alltså, hur snabbt det går. Då förstod han, då sa jag så här. Kör nu en liten plattfisk här och kör en piggvar och kör en torsk och så vidare. När de gjorde det då, då fattade de precis. Herregud. Det är så filerar man fisk när man är proffs. Sen tror jag han köpte nog färdigfiléad i fortsättningen sen. För det var nämligen inte så mycket kvar utan all fisken gick ju åt då. Så man soptunnan fick ju inte sitt. Det var inte så mycket spill, va. Där. Vi gick ihop dem så här. Ska vi låta dem här koka sen. I ugnen. Täcka med smörpapper. Så där skär vi av det. Så. Där slänger vi skinnen. Hej gubben. Kommer min kompis igen här. Det här är inget restaurangkök så han får gärna komma och hälsa på sin husse. Ja, du är så en fin pojk. Så där. Då är det så här att jag har börjat sila av min buljong, fiskbuljongen. Och börjat koka ner här. Och det ska reduceras så jag får den här härliga styrkan, syran och smaken ifrån benen.
Och då har jag använt också ett vin som påminner lite grann om en chablis, liksom ett torrt fint vin. Och sen har jag lagt fisken här, lagt lite lök runt omkring och nu ska jag ta av lite grann såna här champignonstammarna här. Då lägger jag dem runt omkring också, några stycken, så får jag en jättegod smak på min fiskgratäng. Champignon är helt otroligt när det är en sån smaksättare till, till fisk, alltså fisksås. Kör vi några stycken här så här. Det här behöver man inte göra, men jag är bortskämd med det här. Jag tycker att det här är så jättefint att kunna använda mig av de här stammarna här. Sen ska jag ha lite grann av de här fina champinjonerna sen och garnera mig också. Så att då använder jag det också naturligtvis. Och så jättefin färsk spenat ska jag ha. Det ska jag visa er, vi kör ihop det också sen. Så där, då är det klart. Lägger vi det runt omkring så. Får jag ut en jättefin smak på det här. Så där. Så. Då tar vi på lite salt. Inte för mycket. För jag ska använda den här fiskbuljongen sen också i fisksåsen. Lite vitt vin på. Det torra, fina, vita vinet så. Det är lagom. Och sen ska jag ta lite god utan den här fina fiskbuljongen som har stått där och småputtrat. Lägger vi på så här. Det är lite knuckelimuck med det här. När man ska fixa en riktigt fin fisk. Sån här fisk. Men det blir väldigt gott kan jag säga. Så! Då är det klart. Då ska det där få gå in i ugnen. Då ska jag ta lite smörpapper och lägga på precis lagom storlek där också. Det är kanon. Skär vi av så. Och så ska vi smöra det lite grann. Så. Och så går det in i ugnen. Vad hade vi? 225 grader. Det är lagom. Så där. Då får vi vänta på det tills det blir lagom. Kör vi på här nu. Öka lite grann takten där. Så får det koka ner, så ska vi koka ner grädde också. Och sen när potatisen är färdig så ska jag göra sån här potatismos som kallas för pomme de chaise. Med lite olja, smör och äggulor. Och så ska jag smaksätta det med lite peppar och lite muskot. Så där, då ska vi se om potatisen är färdig till de chaise. Jajamän. Då ska jag hälla av den här. Då får den ånga lite grann där. Så ska jag pressa den där i. Så. Och jag har ångat den så fint. Så. Viktigt. Och så stänger vi av. Fiskbuljongen kokar sig ner så fint. Så där. Pressar vi så fint. Sen ska jag visa er om en stund här. Hur man spritsar sånt här fint. När man gör duchess har vi väldigt välskalad potatis så att man inte får en massa ögon och grejer i, utan så var snyggt och fint. Jag hade kunnat kört den här med en vanlig elvisp också i och för sig, va? Men jag tycker det är säkrare så här. Jag känner att jag får det mera välpressat så här.
Så, det var det. Sen ska vi då tillaga det här. Då tar jag lite grann muskot och river i gammalt arvegods här som jag har fått. Det här har man ju alltid stuvad potatis eller potatismos eller och så vidare, va. Sen ska jag ha olja. Tar jag i lite olja så. Jag måste ta med er om en stund. Vittvinet där. Nu slår jag i min vittvinsås och vi har med den. Så. För det ska ändå vara till. Äggulor ska vi ha. Först ska jag ha smör. Så här. Och så ska vi dra ihop det här. Och så ska vi ha äggulorna. 4 stycken tog jag här. Så man får en gul och fin. För det här ska ju, det ska ju gratineras sen. Så då vill jag ju ha att det blir snyggt och fint. Jag kan redan nu avslöja att när jag är färdig med den här fiskgratängen sen, då har jag börjat med att tänka på, jag ska ta med tusan ta och göra en dag här. Jag vet inte när. Jag känner att jag är i fin form. Sjötunga Walewska, så som jag vill ha den. Och det är inte att leka med, kan jag säga. Fin sjötunga, koka såsen på levande hummer och så vidare. Ja, den är ju död då, där kokar den i och för sig, men det blir gott det. Mm. Lite mer salt. Ska vi ha, så. Fick en slät och fin. Slät och fin pommes de chaise här. Så. Då ska den råka i en spritspåse. Med tyll. Så där, du måste titta i ugnen också. Ska vi se. Jajamän. Då är de färdiga. Så där, då är fisken klar. Då ska jag ta upp den. Och för jag då inte ska få att det flyter runt i mitt gratängfat, så lyfter jag upp dem så här fint och lägger dem på så de får rinna av lite grann, va. Och detta fiskspade som jag har i här nu, det är guld när man ska koka en god vitvinsås. Det är som jag sa, det tar lite tid, men herregud, visst har man tid. Visst har man god tid när man ska laga festmåltid. Väl. Så. Jättefint. Och då gör jag så här. Att det här goda avkoket då som jag har här. Det silar jag av. Ner i min fiskbuljong. Då får jag smaka löken. Champinjonerna, alltihopa detta i här. Då ska det koka ytterligare och så ska vi sätta till lite grädde. Och sen börjar det bli färdigt. Under tiden nu. Så kan jag spritsa lite potatis här. Så där. Det blir inte så tokigt, tycker jag. Och då ska jag nu stoppa in den där i ugnen. För den ska bli lite färg. Och för att inte min fina gratängbox här ska spricka i ugnen när man inte kommer värme här på, då måste jag vika ihop den här lite grann snyggt och fint så där, kanske ska jag väl skydda när vi gratinerar. Så får de gå in i ugnen men ska koka såsen. Nu har vi kommit en bra bit på väg här. Jag håller på att koka ner såsen, för att desto mer den kokar ner, desto underbarare smak får den, kraftigare. Här, om vi har kameran här, har jag tagit lite champinjoner, lite, vad kan vi kalla det, salladslök. Och ska jag lägga i lite spenat i här, som vi ska använda och lägga ovanpå fisken sen. Så blir det så vackert när vi gratinerar. Och jag kan se här att jag har haft inne duchessen. Så den har fått sig en liten körare här
Och då la jag då folie i här så den inte skulle spricka. Sen ska jag lägga på fisken. Lägger vi den lite snyggt och fint så här. Underbara slätvarsfiléer. Slätvar och piggvar. Suverän fisk att jobba med. Så ska vi köra ner det här. Kanske ska vi reda av såsen lite grann. Och sen har jag en annan liten hemlighet som jag ska visa er. Om man ska få den här vackra gratängfärg, alltså gratinerade färgen och få den där fina ytan. Då monterar man nämligen den här goda såsen med lite vispad grädde. Och ja, det puttrar på där, fint. På restaurang så är det ju så här att när man gör det här, då har man ju liksom, då kokar man ju fisksåsen färdig, stora grytor med buljonger och så vidare, färdig fiskbuljong. Nu har jag stått och gjort alltihopa här själv, filéat fisken och alltihopa. Så det är klart det tar lite tid, va. Champinjonerna där är också smaksatta med lite salt och peppar. För att det måste ju smaka någonting. Ska jag lägga det fint ovanpå och dutta det på här så får vi en vacker färg. Kommer att synas dessutom genom gratängsåsen. Att det är på, man kan ha tomat, man kan ha räkor, man kan ha så vidare. Men man får vara försiktig om man lägger räkor på för de kan lätt bli hårda om man stoppar in i ugnen. Så det är bättre att ha, tycker jag, lite spenat och lite champinjoner. Det tål mycket mer än vad skaldjur på. Så, nu börjar bli färdigt här. Och det är också så här med en sån här rätt att man kan göra färdigt alltihopa. Koka ner buljongen, koka ner grädden. Göra duchessen färdig, fylla upp den i spritspåsarna. Och så vidare. Och sen när den ska fram då. Gästerna sitter och vinet är upphällt om man nu har vin. Så stoppar man in det, häller man på såsen och stoppar in den i ugnen. Man kan till och med ha såsen på alltihopa. Bara stoppa in i ugnen där. Då tar det ju lite längre tid. Det här är fortfarande varmt. Så att, sådär. Nu så. Lägger jag på här så här. Ska ni inte vara rädda för att laga en fiskgratäng hemma. Det är hur kul som helst att jobba med fisk. Och det blir alltid uppskattat utav gästerna. Tänk på det. Mm. Nu börjar det bli klart. Jag kan inte hjälpa det, ni får ursäkta mig, men jag tar en liten smörklick. Det är... Här ska ni inte äta varje dag, det är inget bra. Men någon gång då och då kan man äta det. Nu så. Nu börjar såsen bli klar. Jag tar lite salt till. Så där. Så får det räcka. Så tar vi den av elden där. Så ska jag tillsätta lite vispad grädde i det här. Hör och häpna. Men det är bara för att den ska bli så där vacker gratinerad. Kör vi så. Rör vi ner lite försiktigt så där. Så. Såsen är lagom tjock. Så att den täcker fisken. Så. Lägger vi på. Jag lägger på rejält. Jag lägger på så mycket det går i här. För det här är ju det som folk älskar ju sån här sås. Alltså. Då ska detta bara in i ugnen. Och sen är det klart. Sådär. Då ska det få färg. Och sen är det klart. Sådär. Då har vi gjort en fiskgratäng. Och vacker färg. Potatisen är icke bränd utan är brun och fin. Bra ugn. Och allt det här ser gott ut. Ska jag ta och smaka lite grann här. Lite fisk. Lite sås. Det är såsen som är godast, förstår ni. Så där ska jag sätta mig här och njuta. Riktigt. Det är varmt.
Gott. När jag hade Sjömagasinet sålde vi massor av sånt här. Fiskgratäng. Det var en stor artikel på menyn. Många som åt det. Och det är ju gott. Så jag tycker att ni ska... Först och främst ska ni prenumerera på våran video här. Och sen så ska ni laga den här fiskgratängen. Och gör ni ungefär som jag gjorde. Ta lite tid. Men det kommer att bli hur gott som helst. Glöm inte att smaksätta såsen bara. Varsågoda.